bästa ingångssägningen det är liksom att kan du ge ett exempel för mig på vad det är du menar med det här? Så, alltså att be om ett konkret exempel. Och om man tycker att man hör någonting knasigt eller något man inte håller med på, innan man går emot så kan man säga liksom, ja, men du får gärna rätta mig om jag har fel. Men nu uppfattar jag att du tyckte så här. För då ger man den andra personen en möjlighet att säga nej, men du uppfattade fel. Än att jag säger nej, så är det inte. Mm.